Hej och välkomna tillbaka till Från botten till toppen med Salford City FC. Vi gjorde ju comeback som Peter Forsbergs högerfot igår med ett avsnitt. Så det kan du gå och kika in när vi gjorde en måste-match mot Jövill. Jag har spelat, i alla fall om du missade det avsnittet vill säga. Vi har spelat två matcher sedan dess. Ett kryssresultat emot Bristol Rovers hemma. Tyvärr så blev det så att... De fick ett mål i 78:e minuten. Vi gjorde ett mål i 81:a. Båla utvisad 91:a minuten där. Ja, så 3-3 blev det där. Sen hade vi en svårare egentligen match mot Mansfield borta. Där vi lyckades vinna med 2-1. Wayne Rooney i mål. Som får starta på topp den matchen på grund av alla skador vi har. Vilket då för in oss dagens match mot Port Vale. Vi ställer upp med följande 11. Joe Ward tillbaka från skada. Inte så matchtränad, men vi får se om han kan direkt efter skada göra ett avtryck. Girolamo till vänster, Mowat centralt och Simmons till höger. Burridge och Sheehan spelar på centralt mittfält. Bola, Donnellan, Whelan, Love i mittfältet. Jag vet inte hur det kommer sig att... Jo, just det. Bolle har redan gjort sin avstängning där. Ursäkta mig. Jag förvirrar mig själv. Och som sagt, tabellen ser ut som följer. Jag ligger just nu 7 poäng efter Port Vale och 4 poäng efter Yeovil Town. Så det är Yeovil Town som vi jagar lite här. Det är lite ytterligare en måste-match för oss här. Två avsnitt på raken som är mot topplag där vi måste vinna för att haka på i toppen. Så vi hoppar väl in i det här och bara kickar igång helt enkelt. Får vi se vilket håll det barkar åt den här matchen. Sist så hade vi ju, jag skulle säga, greppet om hela matchen i slutminuterna. Och ja, det gick väl inte riktigt som vi ville. Men som sagt, Manchester City-talangen Joe Ward är tillbaka. Och han hoppas vi på. Hoppas inte på att han åker på någon skada eller något sånt där. Som Whelan precis nu gjorde. Vi får slänga in Coyle, den enda försvarsspelaren vi har på på backpositionen. Vill vi byta plats mellan Donald Love och Coyle? Det kanske vi vill. Vi testar och kör Love i mittlåset istället. För han har några mer träningsmatcher här nu, eller spelmatcher i sig. Här kommer då Port Vale och Mowat och Bola reder ut den här situationen tillsammans. Däremot, Coyle, bra tackling. Här då, spel mot Ward, men nej, kom inte närmare än så. Här då, Sheehan till Mowat. Ut till Girolamo. Han gör det där bra, inlägget går till Okera Simmons. 1-0 på måltavlan. Publiken är fanatiska, eller att säga. Men det var ett fint mål. Mowat breddar ut. Girolamo har en liten speciell position som ytter istället för inre anfallare. Och Okera Simmons levererar en gång igen. Som han har gjort förut. Som förra säsongen var han ju väldigt, väldigt nästintill på stekhet, skulle jag säga. Att han var. På bänken har vi Jubicic, McAuley, Gorman. Det är egentligen en mittfältare, en offensiv mittfältare och en anfallare vi har bara tillgå. Resten är småskadade. Coyle. Oj. Det är Girolamo. Tackar för förtroendet. Och var ett volleymål han smackade dit, tror jag. Vi ska se ytterligare här. Sheehan klackar bort den till Simmons.
ut i Coil, inlägget där. Där kom Simons, ja, var mest bara att trycka dit en bredsida på Simons inlägg där. Simons och De Girolamo alltså. Det är ett nytt radarpar på kanterna vi har plockat fram här. Mycket möjligt. Självklart är ju Kai given på den vänsterkanten annars. Men 2-0 är fredigt att leda med. Om vi slappnar av här nu och bjuder in dem igen. Men vi är på gaspedalen här igen. Ward till Simons. Blir av med bollen. Kommer inte långt dock. Sheehan slår en ganska dålig pass där. Ah, nu får de skärpa sig, höll jag på att säga. Men vi reder ut den situationen och 2-0 är faktum i halvtidsvilan. Ska vi kolla hur det ser ut bara på preliminär tabell. Mycket trevligare läsning. 4 poäng upp till båda. Tredje och andra plats. Okej. Omklädningsrummet. Men jag inte slappna av nu. Vill inte se att de säckar ihop här nu. Det är 3 mycket viktiga poäng. Det skulle vara lite frödigt att hamna 7 poäng efter toppen, men 4 poäng helt okej. Hur ser det ut? Joe Ward har ju inte gjort någon glad hittills. Sheehan lika så. Kanske Sheehan är här näst på tur att få ett byte. Vi ska se vad som händer här. Sheehan slår ett inlägg. Dåligt inlägg. Och jag tror att det är hans signal för att byta. Sheehan mot våran talang Rob Gorman. Säsongens dyraste värvning. Gorman. Klubbens dyraste värvning till och med. Nu då. Italienaren Di Girolamo kommer ingenstans. Utan här kommer istället ett skott som Crocomb definitivt borde haft koll på. Riktigt svag. Jag har ju hyllat målvakterna tidigare, men det där var ju, jag vet inte vad det där klassas som. Slappt i alla fall. Och plötsligt är det match igen, 2-1. Och Port Vale vänder på steken på 2 minuter. Jaha, då är det här så att de inte skulle göra. Okej, FM. Det är Mowat istället som blir av med bollen. Ett inlägg. Love får kan inte hänga med. Okej. Mycket frustrerande. Oj, vilket skott. Tommy Nilsson tyckte det stod där, men det var det inte. Nu då, Mowat. Åh, vad dåligt. In med isländaren, säger nog de flesta. Och då brukar det hända grejer när fyrtornet kliver på. Nej. Inlägg från till Ingemansland. Där är han, nummer 14. Ah, Coil vinden. Bra Coil. Ljubicic slår en inte en perfekt boll direkt. Där slår han en bättre boll. Simons. Nu då. Nej.
10 minuter kvar av den här matchen. Vi har gjort alla våra byten. Nu då. Kom igen. Tappa inte boll. Ward. Ward, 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 Ward. Nu har du chansen to shine. Ansiktet träffar handflatan. Vad gjorde han där? Öppet mål och bränner läget. Det är nästan som man vill skicka hem honom. Avsluta lånet direkt bara. Vad håller du på med? Det skulle ju ha varit 3-2 där. Två och två till slut. Jag vet inte vad. Jag trodde det, jag kan inte ens prata. Vad håller de på med? Ni hade otur idag. Ja visst, Joe Ward verkar motiverad. Kul för honom. Bra jobbat, tjoho. Visst, vi är precis uppflyttade och förväntas sluta på typ 17:e plats, så vi ligger just nu 4 i ligan. Och visst, ja, det är 6 poäng upp till 3:e platsen nu. För Yeovil Town vann såklart med 2-0. Vi skulle ha haft 3 poäng i båda de matcherna. Oh. Så segt, så segt. Men så är det ibland. Och Kira Simmons i alla fall gjorde det bra ifrån sig. Har han för statistik? 1 mål och en assist på 5 matcher. Inget att hylla direkt. Han gjorde båda den här matchen. Men i och för sig 8,7 men ja. Är väl hyfsat betyg för den lilla pojken. Ja. Nu får vi se här vart vi tar det här ifrån. Jag som sagt känner att jag borde haft 6 poäng de senaste 2 avsnitten mot Yeovil Town, Port Vale. Knepigt. Knepigt. Vad har vi mer för lag här? Imsie, Doncaster, Hartpool. Hartpool ligger 9. Vi har egentligen ingen. Ja, det är Crew vi möter där. Blir det ett avsnitt därifrån kanske? Det är väldigt jämnt här. Vi får se hur det blir när vi kommer fram i slutet av säsongen. Om det är bara några få poäng som skiljer emellanåt. Eller om det är så att vi nu har helt tappat chansen att nå 3:e platsen. Känns inte som det, men skulle vi fortsätta förlora här nu så är det mycket möjligt. Men ja, hade du frågat mig innan och sagt i omgång 34, hade du fått lägga på 4:e platsen med 6 poäng efter 3:an, då hade jag tagit den. Men nu känns det lite segt. Det känns som vi borde ha legat på 2:a plats nu, typ 2 poäng före 3:an. Ja, jag ska sluta älta och tacka för att du har kollat på avsnittet. Vi ses igen i nästa avsnitt. Ha det så bra. Ring, ring. Hallå. Bye, bye. Ses. Hej. Ha det bra. Hälsa. Tja, tja.